Sanden från tid kommer från folket, inte det från andras direktiv. För mänsklighet och hållbarhet tar vi ett jättekliv. Anarkin i våra hjärtan, skall människan bli fri. Utanför egoistiska intressen ska vi gemensamt leva i. I solidaritet, bortom all illusion, bygger vi vår framtid. I det hierarkier lösa samhället, där finner människan fri. Yeah.